33 ноль хуй, LR42 ноль хуй. Коснаден, кокрунор фер шеркортет хус эн билскуламед экшер лекунер кан брекнас мед формен ку. Эликаме, 3300 адера мед 150 экс. Канха де дюраре ны, де эре букен эре ногра ор. Сарви, Hur många lektioner tog Sara om hennes kostnad för körkortet blev 19 050? Så kostnaden är 19 050. Är lika med 3300 adderar med 750 x. Om vi sätter i båda led med 300, 3300, 3300, så får vi 0, 5, 7, 5 då. Oj. Ser det som 9. 7 ska det vara. Så. 15 000. Oj. Förlåt. 15 750. Så har vi 750. X, det här är 0 nu. Och är lika med 15 750. Så. Jag ska bara sudda bort den här så att ni blir inte förvirrade. Så, här är mitt svar nu. Då så. Om vi dividerar båda led med 150. 150. Utan mina räknare. Vi ska lära oss utan mina räknare. Ska vi se. Om vi kan förkorta den med 10. Så får jag 1000. Anna. 15 000. Nej, 1575. Dividera med 75. Men vi ska dividera det med 25 kanske. Ja, det bara här är det. Min tanke bara. Så får vi. 3 där nere. Så. Nej, kan inte det. Utan min räknare. Så vi börjar med 3 kanske. Med 5. Det är bättre med 5. Så har vi. Där uppe är 3. Och sen 75 då. Det är 1. 15. Så här är också 15. Och det är fortfarande med 5. Det är där med 5. Så får vi x där. Så vad får vi då? X är lika med. 30 eller 60. Och sen har vi ett kvar. 60. Och det är 15. 63. Nu är vi där med 3. Och det är 21 lektioner. 21 lektioner är svaret. Så det går. Det tar längre tid. Men det går att använda bara hjärna. Förutom att man behöver inte mina räknare. Oftast. Det är bra att träna utan mina räknare, tycker jag.